Va? Kasper! Han är där. Jag hade den så den skulle lukta mig. Men den luktar sjukhus. Riktigt sjuk. Men vi köpte den på ett sjukhus. Hej allihopa och välkomna tillbaka till ännu en video på vår kanal. Idag så ska vi göra något jättekonstigt. Alltså jag har varit så taggad på att göra det här hur länge som helst. Och nu ska vi äntligen chokladfontäna snabbmat. Och det var Konrads idé. Det här kanske är gott med chokladsushi. Allting som är gott att äta går att slå ihop med choklad. Det är våran teori som vi ska testa idag. Visst är den fin? Jättefin! Alltså, hon blev så arg när jag köpte den här. Nej, gjorde jag inte alls. Vart ska vi ställa den? För den är stor. Det tänkte jag, ja. Och vet du var han ställde den? Bakom tvn, på tv-bänken. Det var en jättestor låda som bara stod där bakom tvn. Och det irriterade mig något så ofantligt. Men till slut så hittade du en annan plats för det. Så det var bra, så nu är det okej. Ja, då är det väl bara att vi börjar dra igång den här och smälta lite choklad. Ja, vi hoppas att den funkar. Det här är faktiskt första gången som vi någonsin testar den här. Jag kan inte hålla och skrapa. Jaha, du får hålla. Ja, okej, jag fattar. Åh, oh, gud vad fint. Herregud. Den här chokladen som Konrad hittade är förresten typ samma choklad som de har i julkalendrar. Ja, det smakade så minnen när man bara käkade det här. Ja, för att man får hur mycket som helst. Det är så varmt alltså. Ja, jag vet. Det är jättevarmt. Ska jag hålla? Jag vet inte hur man gör. Jag tror att det är den här. Du får klicka. Jag vågar inte. Okej. 3, 2, 1. Kör! Ska den vara så skakig? Ska den vara så skakig? Jag har ingen aning. Den är rinnig i alla fall, men det känns som att den ska flyga av. Hej, det funkar ju! Ja. Sådär, nu har vi fått igång chokladfontänen, den snurrar på bra, låter lite mycket, men jag har sprungit och handlat. Vi har fått lite chicken bits och Emma har varit så duktig och hämtat lite sushi som vi ska testa chokladfontänen. Ja, det ska bli så gott, eller ja, kanske inte. Men i vilket fall som helst, på min sida så har jag hamburgare från McDonalds och vi har pommes frites från McDonalds och även något av det bästa jag vet som göteborgare, som har varit stolt. Kebabpizza. Eller gyros, så som gyros folk kallar det i Stockholm. No. Så det heter inte gyrospizza, det heter kebabpizza. Men gyros och kebab är två olika saker. Skitsamma! Det här är ju perfekt nu när det är nytt år och alla är på diet. Så tänker Emma och jag att vi gör tvärtom. Ja, jag vet inte om jag tycker det är så perfekt, men ja. om vi ska gissa så här. Jag tror chickenbitsen kommer vara de godaste. Mm, men ja, jag vet. Eller pommes frites. Pommes fritesen skulle jag nog. Ja. Jag gissar på pommes fritesen på min sida. Men jag ser inte riktigt fram emot sushin. Chokladsushi. Det låter ju som någonting som man skulle liksom hitta i USA. Sushi börjar vi med. Så får vi det värsta överstökat till först, tycker jag. Säkert. Ja, kan vi inte vänta lite? Okej då. Nej, nu kör vi igång här. Så nu drar jag igång. Okay. Alltså det ser så gott ut. Men det är så satisfying att kolla på den här uttaget. Det här är typ så här, vi borde på den här hela tiden som en sån art piece. Det är inte nyttigt. Det är inte bra. Han börjar så här vetligt. Oh. Alltså gud vad jag inte ser fram emot det här allihopa. Okay. Skål älskling. Jag kommer aldrig bli äta sushi hela mitt liv igen. Ja, vi kör bara. Ja, vi kör. Åh, för fan. Wow. Hur mycket choklad måste man ha på? Mm. Jag tyckte att det var gott. Mm. Går det chokladfontänna avokado sushi? Ja! Nej, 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 nej. Fy fan. Framförallt sjögräset. Men jag tycker avokadon och chokladen typ så här. Ja, men sjögräset bara. Det var nice. Så Marabou, har ni tips från mig? Avokado och choklad. Okej, nästa så får vi välja varsin tycker jag. Vi tar varsin olika. Jag kommer gå på rullen. Jag vågar inte ta något av det andra kan jag säga. Jag tar den här. Så det här är alltså räka med ris. Men då drar vi igång den här då. Alltså att Konraden signar mig på det här. Jo. Det här är rätt sjuk idé. You owe me. Efter det här. You owe me. Ingen teriyaki. Det här ska inte bli gå räkor med choklad. Det är nog någonting jag aldrig trodde att jag skulle äta i hela mitt liv. Ja, det låter jättekonstigt. Men tänk en fancy restaurang. Det kanske är så här, det kanske funkar. Det skulle säkert kunna finnas Frankrike. Åh, oh, herregud. Det här var Jag visste att den skulle vara äcklig. Ja, det här var inte nice. Alltså, vad smakar det där ens? Jag säger förlåt, men jag gillar inte sushi som har massa konstiga grejer på sig. Och först och främst, det var starkt.
Är det starkt? Mm. Massa sjögräs. Alltså, såser och kryddor. Ja, men det här är nog starkt. Juhu, jag är glad att jag inte tog det där. Vad heter det? Är det mackirulle eller vad heter det? Jag säger bara det. Chokladfontana inte det. Det är bara det äckligaste jag har gjort i mitt liv. Så det där kan vara bättre alltså. Nej, men det har nog bara med att det inte var någon sjögräs min. Kan du säga ja till chokladfontän och räksushi? Nej. Okay. Ingen choklad på sushi. Men man kan ha choklad på sushipinnar. Inte nu, hörru du. Nej, jag bara tar lite då. Jo! Så. Nu får du välja, vad är nästa item vi ska hoppa på? Chicken nuggets. Ja, chicken. Då är det bara att hugga in där, släng. Mm, skål. Okej, jag är bra. Det här var faktiskt gott. Mm. Nej, nej. Åh gud, det här var jättegott. Alltså, det funkar. Men det är ingenting jag skulle välja före en vanlig sås. Helt klart, 100 gånger bättre än sushi. Ah, ja, det går inte jämföra. Mm. Men kan du säga så här, går det chokladfontäna chicken McNuggets? Det går. Jag tycker att det går. Det är en tumme upp från mig alltså. Det är så här. Kanske. Ja, men det är så här. Ja, men precis. Den är vajar. Tycker vi hugger in på en hamburgare. Vad tror du om den här, älskling? Nej, jag vet inte riktigt. Är det saltgurka på den? Nej, det tog jag bort. Vad gör du? Va? Du sitter och ser helt konstigt. Nej, men jag bränner fingrarna. Jaha, jag är inte så att jag är exalterad. Nej. Jag är upphetsad av en burgare direkt. Vad fan håller han på med? Jag vill inte förstöra den här... Alltså, jag är hungrig. Det är därför. Jag är faktiskt hungrig på riktigt. Ja, jag är också genuint hungrig nu. Jag vet inte om det här är... Så att det känns bara... Jag vill bara äta mat. Jag vill inte förstöra mat. Där har vi det. Bam! Ja, det känns så här då. Alltså, tänk om vi kommer på det så här, den nästa grejen som kommer sälja sönder i hela den världen. Den stora grejen. Du tror aldrig att någon annan har testat det här innan. Varför skulle man gjort det? Det är så dumt. Varför skulle man dränka en hamburgare i choklad? Mm. Vill man inte äta, känner jag. Mm-hmm. Oj, min kvarten. Fan. Ja, det där var vidrigt. Det där var det äckligaste tycker jag nästan. Inte där igen. Okej, jag börjar förstå varför folk inte blandar choklad med snabbmat. Ja, jag måste hålla med. Det här var ingen bra idé, Konrad. Jag förstår varför de inte blandar snabbmat. Fast, det är ändå en rolig idé. Alltså en bra idé. Tumma upp om vi ska liksom testa mer konstiga grejer. Skriv en kommentar redan nu. Vad ska vi testa i nästa video? För jag tycker i alla fall att det är kul. Sen så sög den här hamburgaren riktigt. Vi får nog leta runt lite om vi ska hitta liksom någon bra blandning för det här. Får jag säga. Men ja, cheeseburgare, no go. Mm. Jag tar ner upp den. Jag blir faktiskt lite illamående så här nu. Så här, vänder sig i magen. Okej, men då tycker jag att vi tar någonting lite lättare. Och det är pommes frites sen. För jag gillar chips och choklad. Har du testat det? Det är skitgott. Men det är ju salt och sött. Mm, typ okay. Marabou choklad och... Men då finns ju en chans att det här är gott. Jag tror på den här faktiskt. Där ja. Mm. Ja, jag är skeptisk. Jag måste bara säga det. Och får jag bara säga att den här maskinen är skälet att vi behöver en större hus. För de konstiga galna grejerna du köper med dig hem hela tiden så blir det kul. Finns fler roliga idéer faktiskt. Ja. Men snart hoppas jag att vi har ett större hus, då kan vi ha massa såna här konstiga grejer. Tyckte du det var så hemskt? Det här tyckte jag inte alls var farligt. Skämtar du med mig? Pommes fritesen var så dålig. Ja, men då får du testa en till då. Om du säger att det är pommes fritesens fel så måste du testa det. Det bara doppa. Om jag hade haft de här, alltså precis... Nej, det är inget... 20 minuter efter jag hade köpt dem. De smakar likadant. Så tror jag fortfarande. De smakar likadant, det är bara en annan konsistens. Men man vill ha det krispet. De vill köra... Nej, den här, no go. Nej. Fast den är inte värre än hamburgaren. Men den här är crispy. Hur vet du att den är crispy? Den här är crispy. Okej. Okay. Nej, men kan inte göra det med pinnar om jag lyckades. Jag var tvungen. Alltså, my god! Nej, Konrad är choklad. Hello Kitty. Alltså, är du seriös? Vi är inte klara. Jag håller på att andas. Nej, vi är inte klara. Simba. Okej, alla ni i ett förhållande. Ni förstår mig just nu. Jag kan inte skrika. Ibland så skulle jag bara vilja ha en sån här boxningssäck hemma. Nej. Okej, ja men det är kul. Då fortsätter vi med den här videon. Hur äter ni era pizza? Jag brukar alltid vika ihop det så här och käka. Nej, nej, nej. Alltså kan jag rulla ihop det också och äta som en så här stor rulle bara. Nej, det är hemskt, man inte gör sådär. Det bästa är när man är typ i New York eller någonstans. Alltså, någonstans eller Italien där de har liksom så här. Men sen när man håller pizzan att den faktiskt är rak.
Då behöver man inte rulla ihop den. New York pizza är ju det bästa som finns. Det är helt så om ni är i New York, glöm inte att käka en pizza var som helst, för den är typ perfekt. Ja, men alltså deras, om man köper bara en pizza slice. Mm. Alltså de är så goda. Herregud, alltså förlåt men jag kunde inte, det var första gången jag spottade nu. Vitlökssås blandat med gyros och choklad och... Eller det är bara äckligt, det är så äckligt. Först är det jättesött och sen så kommer det här vitlökssåsen och bara, hello! Okej, men nu tycker jag vi ska bestämma vilken som var bäst. Du får välja en och jag får välja en och sen... För alla vet att jag hatar sushi. Ja. Men jag kommer välja avokadosushi och det här, alltså på riktigt, wow! Nej! Det var legendariskt. Det var typ det värsta. Nej, det var så, avokadon bara smälte ihop med chokladen och det var bara, det var ljuvligt. Alltså, det skulle jag kunna käka flera gånger alltså. Nej, jag håller inte med om det. Ska vi helt ärlig, inte någonting så hade det var gott. Det var allt så här väldigt konstiga blandningar för mig. Men var jag tvungen att välja en grej så helt klart pommes fritesen. Utan tvekan. Om ni gillar den här videon, glöm inte att trycka en fet tumme upp, för jag har velat göra så här konstiga videos väldigt länge nu. Så om ni har några andra förslag vad jag kan köpa för skumma grejer som vi kan chokladfontana sönder och testa ifall det är gott eller inte gott, så kommentera det redan nu. Och ska vi inte glömma heller att göra det. Prenumerera! Det här var äckligt, men jag lovar att om ni vill se mer såna här videosar, så kommer jag göra mer sådana här videosar. Jag kommer tvinga mig själv. Och sen vill jag bara att ni trycker sönder den här klockan som vi har på kanalen. För vår kanal är lite faktiskt nu. Vi vill att ni ska få notifikationer och komma tillbaka och kolla på våra videos. Det skulle verkligen betyda hur mycket som helst. Alltså jag tror inte det var så mycket. Fan vad du har fint. Alltså herregud. Du är Simba. Jag vet inte om det var... Simba. Ja men som i filmen. Mm. Jättefint. Bara så att du vet så kommer jag göra någonting för hemma på dig snart. Nej. Alltså det går ju typ inte bort. Det ser ut som en dålig foundation typ, eller vadå? Brunsås.